past. May be the last thing you hear. Ja, visa jag inte nu när det är dumt faktiskt att visa sig. Stekare kommer mot A. Jag drar. Slayer på A. Ja. Zone A captured. Ja. You have the advantage. Press on. Opponent claims zone C. Haha. Han klarar sig. Ja, just. Han kommer.